Så då ska jag använda punkterna P som är en godtycklig punkt då, och Q som en annan godtycklig punkt. För att avgöra om det har någon betydelse för linjernas lutning vilken av punkterna man börjar med i beräkningen. Och då kan vi titta på om vi tar då PQ. Om vi börjar om vi sätter sett P som punkt 2 och Q som punkt 1. Då får vi att k-värdet blir detsamma som y2. Då skulle vi ha punkten p som punkten 2. Så då är det y2. Då är det b minus d. Och så sen har vi x2. A minus C. Och så sen kallar vi det här för 1. Eh, och så sen sätter vi Q som punkt 2. Och P som punkt 1. Sådär. Och då får vi då lutning 2. Då blir det tvärtom. Q ska börja med. D minus B och så sen får vi C minus A här. Så! Och nu ser ju de här väldigt olika ut. Men för att då visa att det här då kanske är samma sak så tar vi och skriver om antingen den första eller den andra. Så vi tar och sätter igång då. Så vi tar K1 här. Som är lika med då B minus D A minus C. Sådär. Och om vi nu gör så här att vi multiplicerar hela den här sidan. Vi kan skriva det med en röd penna. Med siffran minus 1 och så gör vi likadant här med nämnaren. Och vi får ju multiplicera täljare och nämnaren med vilka tal vi vill. Så länge vi gör samma saker i både täljaren och i nämnaren. Och det som händer när jag gör så det är ju att om jag multiplicerar in minus ettan här i första parentesen Så blir ju alla positiva tal negativ och alla negativa tal blir positiv. Så b gånger minus ett det blir minus b. Och Minus d gånger minus ett det blir plus d. Och A gånger minus ett det är minus a. Och Minus c gånger minus ett det är plus c. Och då kan vi sätta de här positiva termerna först. Så då får vi D minus B och så får jag här då C minus A. Och då ser jag att det här är ju samma som K2. Så jag kan få att K1 är detsamma som K2. Så det spelar ingen roll om jag sätter den här punkten P som punkt 2 eller om jag sätter en, punkten P som punkt 1. Det som däremot spelar roll det är att jag inte får växla här. Så att jag tar till exempel så här att Y2 det är mitt B och mitt Y1 är D. Men sen då när jag ska välja X2 då måste jag ju gå till den punkt som jag började med här uppe. Fortsätter jag med den här punkten, då blir det fel. Så svar. Nej. Det spelar ingen roll vilken punkt jag börjar med. Så länge jag är konsekvent. I vilken punkt som är punkt ett. Och punkt 2. Jag får inte blanda här. För då blir det jätteknepigt. Men nej, det spelar ingen roll när vi räknar ut lutningen. Och det är ju väldigt skönt.